Så där, då är klockan 10:02 och jag vill hälsa er varmt välkomna till det här seminariet, webbsända seminariet som arrangeras av Samhällsbyggarna och i synnerhet deras sektion för landsbygd. Mitt namn är Lars Strömgren och jag är VD för Samhällsbyggarna och det är en väldigt stor förmån att vara VD för en förening som byggs upp av så många aktiva medlemmar. Det kommer initiativ från våra sektioner och regioner och våra medlemmar är väldigt aktiva i framtagandet av våra olika svar och när vi tar fram vad vi ska tycka helt enkelt. Vi ser oss själva som för branschen men också av branschen och därför är det viktigt också för oss att den här typen av seminarier bygger på dialog och ett samtal. Det är inte de snabba svaren som är viktigast för oss utan det är att gå på djupet. Och det här är ett sådant ämne som känns väldigt relevant i det sammanhanget. Det kommer alltså handla om, eller bakgrunden till det här seminariet är ju då att det gick ut en lagrådsremiss på över 180 sidor som presenterades den 10 november. Och bland annat står det där att det lokala inflytandet ska öka genom det här förslaget och det ska bli betydligt enklare att bygga strandnära i gles och landsbygd och i små tätorter. Lagrådets granskning pågår nu eller ska vara klar i januari och det föreslås då en lagändring som i huvudsak ska träda i kraft den 1 juli 2022 om det nu blir så. Det har kommit in många olika synpunkter och därför är det intressant också att höra hur våra medlemmar tycker. Och för att borra lite djupare och få lite olika perspektiv på det här så kommer det här samtalet ledas av Lennart Sjögren som är primus motor i vår landsbygdssektion. Och dessutom kommer Lars Åstrand, strandskyddsexpert och konsult på Svefa. Ingela Boye av Gennes, fastighetsrättlig expert, Svefa. Och Hans Lind, professor i fastighetsekonomi, tidigare verksam i KTH, att vara med i det här samtalet. Så med de orden skulle jag vilja hälsa er alla välkomna. Åhörare, deltagare, panelister och lämna över ordet till Lennart. Varsågod. Tack så mycket Lars. Det står Lars Strömgren i bilden men jag heter Lennart Sjögren om det är någon som undrar om Lars har en dubbelgångare. Stort tack och stort intresse för det här seminariet. Vi alla tror jag som är med i det här seminariet idag har alla några erfarenheter av det här med strandskydd. Och jag kommer så väl ihåg 1975 när jag var lantmätarpraktikant i Lycksele. Och åkte ut med distriktslantmätaren och skulle träffa en gubbe som hade ansökt om avstyckning i en tjärn. Och då säger lantmätaren till den här gubben att du, det här kan ju inte få stycka någon tomt för nu har vi ju infört ett generellt strandskydd. Och det rörliga friluftslivet ska gynnas. Vilket den här gubben då barskt säger du, det här begriper jag inte alls. Henne har det aldrig gått någon människa i annat än jag under alla årtionden. De enda som går omkring den här sjön eller tjärnen. Det är renar och älgar och så är det jag och min familj. Men vad de hittar på nu i Stockholm. Varför får inte jag stycka en tomt här? Det var hans slutsats. Ja, och med den korta tillbakablicken så kan man konstatera att det byggs upp stora förväntningar på den här reformen under lång tid. Riksdagen har kommit med en mängd olika tillkännagivanden och lagstiftningen har utretts och utvecklats. Tycker många. Många har ganska klar uppfattning om hur man ser på hur den här lagstiftningen har fungerat. Och nu är vi inne på frågan, liksom, hur kommer då en ny lagstiftning att förändras förhållanden som då marknadsförs att det är i grunden en förändring av strandskyddet och att nu ska bli det rättvist och nu ska det bli enklare att bo och bygga i lands- och glesbygd och man ska kunna utveckla små byar. Så samtalet idag kommer handla om en avgränsning mot det landsbygdsfrågorna och glesbygdsfrågorna. Det är inte fråga om strandskydd i när man ska konvertera gamla hamnområden till byggrätter och så vidare, utan det är landsbygdsperspektivet. Därför riktar vi lite frågor till panelen och vi kommer inte ha någon presentation av förslaget i botten med några bilder, utan det blir ett samtal och då kommer det att utkristallisera sig några frågeställningar som vi kanske kan ta med oss var och en framåt här. Men Lars Åstrand, vad innebär nu det här förslaget som du ser övergripande? Ljudet, tack. Där. Nu hörs jag, hoppas jag.
Ja, men tack Lennart för beteckningen strandskyddsexpert. Jag kan väl säga att jag har erfarenheter av strandskyddet under en ganska långt yrkesliv. Min bild av det här förslaget är väl att det är en mellanmjölkslösning i vanlig tradition, där man då ska balansera lättnader med skärpningar, och slutresultatet kan ju ofta liksom luta över väl så mycket åt skärpningarna som åt lättnaderna. Jag vet inte Lennart om du vill liksom att vi ska ta någon mera genomgång i detalj här. Nej, utan vi lyssnar laget runt lite allmänt och så kommer vi fördjupa oss i några detaljer. Ingela, vad är din bild av förslaget så här övergripande? Kommer de här syftena nås som beskrivs? Ja, det är ju ett ambitiöst förslag, eller försök i alla fall, att få till det som man försökte få till redan 2009, men som man misslyckades med då, eftersom domstolarna inte tyckte att man kunde döma i enlighet med det som politikerna hade tänkt när de tog fram 2009 års strandskyddsreform. Just särskilt när det gäller landsbygden då och LIS, som inte riktigt fick den funktion som det var tänkt då, 2009, på grund av hur man hade valt, eller hur man hade råkat formulera lagtexterna. Så att nu får vi väl se om det här nya förslaget med SUO kan tillämpas på ett annat sätt, som då får det genomslaget som man har tänkt för att få en differentiering då av strandskyddet. Jag tror ju dock att det kommer bli en utmaning att tillämpa det här så som lagförslaget ser ut på ett rättssäkert sätt i våra 290 kommuner och med 21 länsstyrelser som ska övervaka det hela. Och Hans, vad är din övergripande bild av förslaget? Det ska ju först sägas då att det är inte jag som är strandskyddsexperten i det här gänget, utan jag uppfattar ju min roll att ha lite mer övergripande blick på det här. Och när jag såg den här texten så associerar jag till en gammal uppgörelse mellan Hyresgästföreningen och fastighetsägarna kring det här med allmännytta och EU 15 år sedan. Och då stod man på podiet där och man skakade hand och man stod bakom en gemensam text. Men det tog ju inte många veckor innan man insåg att den där gemensamma texten, den tolkades ju på olika sätt av parterna. Och jag uppfattar det här, om vi ska tillspetsa det här lite, så här, att nu har vi Centern och Miljöpartiet. De är ju egentligen inte alls överens om någonting i sak. Men nu måste de ju komma överens om en text. Va? Ja, och då lyckas man göra det. Och det kan man då bara göra om texten är ganska vag. Alltså, och att Centerpartiet tänker säkert att de här lokala tjänstemännen på länsstyrelsen här uppe i Norrland, de kommer säkert att vara liksom liberala och släppa igenom massa saker och tolka det på ett centerpartistvänligt sätt. Liksom. Medan Miljöpartiet tänker, nu sitter det en massa miljöengagerade människor här på länsstyrelsen runt om i landet, och de kommer att bromsa det här, liksom, så att det blir inte så mycket i verkligheten. Men det här innebär ju, om man ser texten på det här viset, så alltså jag lärde mig en gång i tiden när jag ändå läste lite juridik att ska man liksom förstå en lagtext och tolka en lagtext så ska man gå tillbaka till förarbeten. Men i den här typen av situation så finns ju inga förarbeten som är mer precisa. För man kan ju inte vara mer precis i förarbetena om man egentligen inte är överens om hur det här ska tolkas. Och jag tycker att det här, det är ju som ett politisk lösning, men det är precis som Ingela påpekar, det kan ju bli precis vad som helst av det här. Det kan bli en väldigt restriktiv tolkning och då händer inte så mycket. Vi kan inte heller utesluta att det blir en ganska liberal tolkning och plötsligt så händer en hel del på landsbygden. Till sist vill jag då säga det. Nu ska vi lämna att man noga. Vi ska bara prata om landsbygden, men jag bryr mig inte om allt vad Lennart säger och så. För jag tycker är lite trist i det här, om man ska uttrycka sig lite snällt, och det är ju att för att Miljöpartiet ska gå med på det här, då måste de få någonting. Och vad får de då? Då får de ett skärpt strandskydd i tätbyggda områden utan att någon har argumenterat för att det finns ett behov av det. Jag menar, diskussionen har ju även i tätortsnära områden varit att det har varit för restriktivt. Eda Lindgren har skrivit ett antal rapporter om det till exempel. Och här plötsligt skärper man någonting utan, som jag uppfattar, någon som helst saklig grund. Utan bara för att liksom kasta liksom ett
köttben till en part som måste vara med och skriva under det här för att det ska bli en regering med en viss färg. Ja, en gång i tiden snackade vi om kohandel, och det är väl det egentligen det handlat här om väldigt mycket, att försöka hitta en gemensam text för två parter som har egentligen diametralt motsatta uppfattningar i stort sett. Men en väldigt viktig fråga här, det och fokus är ju på de här strandnära utvecklingsområdena som då Ingela förkortade SUO. Det kanske blir den nya stora förkortningen i framtiden. Inte MKB utan SUO. Och där sägs ju då i förarbetena, för att referera till dig Hans, att det lokala inflytandet ska öka. Och det ska bli enklare att bygga strandnära i gles och landsbygd och i små tätorter. Och att kommunerna får en möjlighet att ta in den här typen av områden i sin översiktsplan i arbetet. Och då kan man säga, vad är er bild, och börja med Lars, på vilket sätt tror du att den här lösningen nu med strandnära utvecklingsområden kommer att fungera i praktiken? Kommer kommunerna att nu göra, kan jag säga, en insats för att liksom beskriva de här på ett annorlunda sätt än den tidigare liksom lösningen med LIS-områden? Eller ser man det bara som att man byter ut ordet förkortningen LIS mot SU och sen kör man som man har gjort tidigare? Eller blir det på allvar någon djupare analys här av förutsättningarna inom de här områdena? Vad säger du, Lars? Ja, men jag tror att viljan hos kommunerna i landets landsbygdsområden, den finns ju absolut. Det som kan vara positivt här, det är att, som jag uppfattar det i alla fall, så kommer man inte att ha kravet på att kommunerna i sina översiktsplaner ska specifikt peka ut de vattenområden där man vill ha lättnader, utan man kan ha en mera övergripande beskrivning. För situationen är ju ofta den att det finns många sjöar och vattendrag i en landsbygdskommun, och liksom när någon väl vill bygga någonstans, då är det ju inte givet att man väljer just det område som kommunen har pekat ut i sin översiktsplan. Så att skulle man kunna få en mera liksom övergripande bedömningskriterier med det här nya, så vore det ju bra. Det jag tycker är negativt, och det tycker jag är väldigt negativt, det är att den här, om jag läser rätt då, det här nuvarande förslaget har ju som ett krav då att det ska vara ett lågt bebyggelsetryck som en förutsättning för de här utvecklingsområdena. Och ett lågt bebyggelsetryck, det betyder väl i praktiken då att det är ett område där ingen har någon lust att bosätta sig. Så jag menar, då faller ju mycket av det här. Tidigare skrivning som jag har kunnat se då i det här förslaget, det var ju att det skulle vara inte ett stort bebyggelsetryck. Och det tycker jag är en påtaglig skillnad, om man nu liksom går från inte stort till lågt bebyggelsetryck. Och tittar man i nuvarande lagstiftning kring LIS-områden, så fanns ju inte någon skrivning, vad jag kan säga då, om det här med bebyggelsetrycket överhuvudtaget. Så att det där pekar ju i negativ riktning. Hans, du har ju intresserat sig för det här med att mäta olika saker. Och det kommer tydligen en artikel i vår tidning från dig på det temat, att mäta. Hur mäter man bebyggelsetryck och kan definiera att det är lågt? Vad har du för mätmetod och mätråd? Alltså, om man talar om liksom bebyggelsetryck i betydelsen liksom faktisk bebyggelse, menar, då är inte mätbarheten något större problem. Och man kan säga egentligen så är ju mätbarhet i det här sammanhanget, när vi pratar om bebyggelsetryck som tryck på ny bebyggelse, det är klart att då tittar vi ju liksom på prisnivåer och efterfrågan. Och det är lätt att se om priserna stiger på det befintliga beståndet eller om det är högt pris på en viss typ av fastighet. Men då finns det liksom ett tryck på marknaden och så. Och allt är ju relativt. Vi pratar inte om Stockholms prisnivåer i de här kommunerna, men vi kan ju ändå se att det stiger på vissa ställen. Det jag tycker i det här sammanhanget har liksom stört mig lite utifrån mina mer övergripande perspektiv, det är att om man tänker på det här med intresseavvägning och som nationalekonom i huvudsak kommer tänka på samhällsekonomiska kalkyler, när man då ska väga olika intressen, då är ju liksom att många vill någonting, det är ju ett argument för att ge det mer utrymme.
uttrycka sig väldigt generellt. Och då ska man säga det att om det finns en efterfrågan på strandnära bebyggelse på ett visst ställe, och det kan ju vara så att det redan finns bebyggelse där, då är det avgörande ju då, om vi tänker att det finns de som vill ha orörda stränder, det viktiga är ju inte att det är ett stort eller litet bebyggelsetryck, det viktiga är, finns det ett utbud av oexploaterade stränder som människor kan använda, och påverkas det inte av den här bebyggelsen, då skulle man säga det att en rimlig intresseavvägning och säga då att här finns rörliga friluftsliv, har en massa områden och här vill människor bygga och här finns redan en del bebyggelse, men just det här projektet, det hotar inte intresset för det rörliga friluftslivet. Ja, men då ska man ju bygga. Så att jag tycker att det som jag saknar i de här diskussionerna, som jag uppfattar har blivit, det finns en kommentar om att man har tagit bort när man det här, när man pratar om närheten av storstäder, och så har man ju tagit bort den här som jag tolkar det, resonemanget om tillgången. Även om det inte är så mycket nu, så ska man ändå inte få bygga. Och då tänker jag att det där är för mig väldigt konstigt, utifrån att man är väl både som lantmätare och som nationalekonom, är ju intresseavvägning, det är den centrala frågan. Och att då, det man, om jag hårdrar det lite för den tätortsnära delen av förslaget, så säger man att det där intresset för att ha ett fritidshus eller ha ett permanenthus nära vatten, det behöver inte vara strandtomt, det kanske är liksom 30 meter därifrån, att det intresset ska man bara bortse ifrån. Och det stör mig lite att människor vill någonting, och då, nej, men här ska vi inte kompromissa, här ska vi inte försöka hitta några smarta lösningar. Nej. Och jag tycker det, att man inte liksom explicit diskuterar ut ur efterfrågan. Och det här med mätbarhet, ska vi säga att jag har ju mer reagerat på det här med att man pratar om det rörliga friluftslivets behov. Och där diskuterar man ju inte hur det ska mätas. Och det tycker jag att där finns ju väldigt mycket frågor kring vad tycker människor är viktigt. Om jag bara talar utifrån min egen erfarenhet, så tycker jag att det är viktigt att jag kan promenera runt Magelungen här där jag bor. Men det gör ju ingenting om det ligger hus alldeles intill. Och det gör ingenting om jag ibland får ta en liten sväng upp på någon lokalgata. Men sen vill jag ju kunna ta bilen eller bussen och åka till Ågesta. Jag har ett nära mig, jag har ett stort orört område. Men det här, att den här typen av tänkande, att där kan vi bygga, där är det ändå inte så många som går. Och de som går där, de ska lika gärna gå där borta. Det finns ett alternativ som är jättebra. Så jag saknar uttaget i den här lagen, och det är lite som Lars inne på, någon sorts tydlig intresseavvägningsresonemang. Ingela, hur ser du på den här frågan? Det är ju stor knytning till just att kunna de här kriterierna för de här strandnära utvecklingsområdena. Det är ju tre tydliga kriterier som är uppsatta om att det ska vara obebyggt, och det ska vara då bebyggelsetrycket ska vara lågt, och så ska det ju inte motverka strandskyddets syften. Alltså, det ska inte finnas områden som är av särskild betydelse för strandskyddets syften, ska då inte kunna omfattas. Är det här liksom görligt, tycker du, som lantmätare och jurist, liksom att hantera alla de här tre kriterierna tillsammans? För alla de här tre ska ju uppfylla i princip, för att man ska kunna säga att ett markområde är möjligt att klassa som strandnära utvecklingsområde. Hur ser du på det? Ja, precis. Kriterierna är ju uppräknade med ett och emellan, så att det är ju en förutsättning att alla tre är uppfyllda. Det räcker inte att man prickar in två av dem. Och just det här med lågt bebyggelsetryck, bara för att kommentera det, så nu är det någon månad sedan jag läste lagrådsremissen, men jag vill minnas att man utgår ifrån storleken på tätorterna och resonerar runt stora tätorter har hög efterfrågan och högt bebyggelsetryck ganska långt utanför tätorten, medan mindre tätorter där slutar trycket ganska nära tätorten. Och det blir intressant att se hur man ska avgöra de gränserna då. Den som jag ser som en svårighet, det är den tredje punkten här som du just nämner då, att det här att det ska vara särskilt skyddsvärt ur strandskyddssynpunkt. Jag vill hävda att sen den reformen 2009, när man la in
begreppet långsiktigt i paragrafen, att strandskyddet syftar till att långsiktigt trygga allemansrättslig tillgång, så har det blivit en skillnad i praxis hur man ser på syftet. Det står i förarbetena till 2009 års reform att det inte är någon avsikt att det ska bli någon skillnad, för att tidigare så stod det i förarbetena att det är ett långsiktigt syfte. Men nu har man tagit in det här begreppet i lagtexten samtidigt som man ganska nära in på gjorde en domstolsreform och gick över till mark- och miljödomstolar. De kom ju 2011. Och i och med den praxis som har kommit sedan dess så är det ju, så görs det ju i princip ingen prövning av om det är ett intressant markområde ur strandskyddssynpunkt, utan eftersom det står långsiktigt och man inte kan avgöra idag om det kan vara intressant för allemansrätten om 50 år, så säger man att ja, man måste skydda det här ändå idag på grund av just att det står långsiktigt numera i bestämmelsen. Och det tror jag kommer innebära en problematik då utifrån i den här tredje punkten, hur sjutton ska man hantera så som praxis ser ut idag när man tolkar den här bestämmelsen. Mm. Om du går vidare till tankegången här, så finns ju det beskrivet att man vill peka på att man i översiktsplaneprocessen ska kunna då ta in de här strandnära utvecklingsområdena. Det är inget krav på att de ska tas in, men kommunerna ges möjlighet att ta in dem. Man får ta in dem i översiktsplaneprocessen. Och när PBL kom så skapade man ju stora förväntningar på översiktsplaneprocessen, att kommunerna skulle då dels ha de aktuella, men de skulle uppdateras varje mandatperiod och så vidare. Hur ser ni på det förhållandet nu, att det här då kommer nu en ny lagstiftning? Vi får ett nytt val i höst med nya kanske kommunpolitiker, nya majoriteter i kommunerna som då ganska snabbt ska då antingen aktualisera, alltså förklara översiktsplanen som aktuell, eller så drar man igång ett nytt översiktsplanarbete. Hur kommer det där liksom i praktiken fungera? Kommer det på något sätt att underlätta då byggandet vid stränder? Vad säger Lars i dina trakter i Mellannorrland? Ja, men är de på hugget nu och drar igång översiktsplanarbetet i dina kommuner? Jag skulle vilja börja med att säga så här, att många av de här kommunerna vi pratar med har ju väldigt små resurser att bedriva stora utvecklingsinsatser. Och jag vill påstå att det finns ju även omfattande, eller det finns ju många kommuner där översiktsplanerna kanske inte uppdateras med den täthet som var tanken från lagstiftarna. Det beror ju på att det här är ett jättestort arbete att dra igång när man dessutom har annat att göra. Med det sagt så min bild av liksom när de här utvecklingsområdena har kommit till domstolarna och prövats där, så har ju domstolarna i allmänhet fäst stor vikt vid vad länsstyrelserna har sagt i sin granskning av kommunens översiktsplan. Har länsstyrelsen inte haft någon invändning mot kommunens utpekande av sådana här landsbygdsutvecklingsområden, då har domstolen också godtagit det. Har däremot länsstyrelsen haft invändningar, då blir ju resultatet ett annat, och då faller ju i allmänhet frågan, för då duger det inte, då är det inte tillräckligt bra. Och jag tror att det är lätt att som domstol sitta och säga att någonting inte är gjort tillräckligt bra, när det finns påtagliga problem på kommunsidan att leva upp till de här kraven. Sen vill jag också peka på att det räcker ju inte att vi har klarat den här ribban, att vi har så att säga uppfyllt kriterierna i översiktsplanen när man har pekat ut områden. Sen ska ju dessutom själva de här särskilda skälen finnas då. Och det låter ju bra det som står då, om det gäller att uppföra ett bostadshus till exempel. Ja, men det vet man ju vad det är, så att säga. Men sen står det ju då att om man vill göra någonting för en småskalig verksamhet, så krävs ju även
att den här verksamheten som man vill bedriva har en koppling till det strandnära läget. Det vill säga, det får inte vara vilken verksamhet som helst, utan det måste vara någonting som specifikt måste ligga i det strandnära läget. Och här tycker jag att min erfarenhet, de ärenden jag är med och driver tillsammans med fastighetsägare, de stämmer ju inte alls med de här förutsättningarna, utan i allmänhet så utgår det från att man har en fastighet, man är bosatt någonstans. Och sen vill man bedriva en verksamhet där. Och för att kunna göra det så behöver man då utöka sin fastighet med mera mark. Och då går det ju inte att välja ett helt annat läge bara på grund av att man ska liksom inte ha den här kopplingen till det strandnära läget, utan då vill man ju expandera och ha sin verksamhet där man befinner sig. Och om då den fastigheten eller det området ligger i strandnära läge, då kommer ju den här dörren att vara lika stängd som tidigare. Ingela, hur ser du på det här med det som egentligen Lars är inne på, att kanske det är länsstyrelsens yttranden i översiktsplaneprocessen som kommer väga tyngst, inte det kommunala beslutet i slutändan, utan synpunkter som länsstyrelsen, alltså staten, för fram. Vad har du för erfarenhet av länsstyrelsens liksom tyngd och roll i de här sammanhangen? Kommer den rollen att skärpas nu, eller kommer det bli som det har sagts här, att det är det lokala inflytandet som ska bli större? Ja, det är ju frågan vad man menar då, hur med det lokala inflytandet. Menar man kommunerna så tror jag inte att det kommer bli någon skillnad. För att det är ju fortfarande liksom staten genom länsstyrelsen som har den stora makten i de här sammanhangen. Och just att kommunerna antar detaljplaner och det är ingen som kan överklaga dem annat än ur liksom laglighetssynpunkt. Så gör ju domstolarna så här att de tittar på vad länsstyrelsen har tyckt och ger det väldigt stor tyngd. Och länsstyrelsen kommer väl, om det här blir ett skarp lagtext, så kommer länsstyrelsens personal att utbildas av Naturvårdsverket i mångt och mycket. Och vad Naturvårdsverket tycker, det är ganska tydligt i betänkandet där de hade en representant med. Så att vi får väl utgå ifrån att det kommer inte vara en utbildning som bygger på att nu ska ni vara fritänkare här och se möjligheterna med lagtexten, utan det kommer nog vara snarare åt andra hållet, att vara väldigt försiktiga. Och, ja. Jag tycker att man ser en tillämpning idag att det är lättare att säga och neka någonting, för då kan man inte komma efteråt och säga att titta vad ni har förstört. Utan det är lättare att säga nej idag och sen får det vara så. Liksom, för att man vågar inte sticka ut hakan och ta ett liksom modigt beslut. Men Hans Lind, du har uppfattats ju som en fritänkare och du sticker ut hakan i olika sammanhang. Behövs det flera liksom lantmätare, seniorer och juniorer, eller ingenjörer, eller mark- och exploateringsingenjörer, eller markägare som i det här läget nu, när det verkar lite råddigt, de här förarbetarna liksom nu provtrycker de här förslagen och ger lite vägledning till beslutsfattarna i regering och riksdag, om det här är genomförbart, det här förslaget, kopplat till översiktsplaner, kopplingen kopplad till den här nya strandnära utvecklingsområden. Vad säger du? Ska våra röster höjas? Jag tycker att generellt, alltså om man tänker utifrån något sorts nyttomaximeringsperspektiv här för individer, så jag har ju full förståelse liksom att yngre människor liksom inte höjer sin röst och skaffar sig en massa fiender som och det kan spridas alla möjliga saker. Så det jag kan vara lite besviken på då, det är ju de äldre. Som, alltså vi har ju, om vi ska tala klart, vi har ju sett en massa skit genom åren i de organisationer som har varit verksamma. Jag planerar att skriva någon elak bok om forskning om några år, men det får gå lite tid till. Va? Men jag tycker att nu, sen när man då har gått i pension eller är nära pension, då kan man ju faktiskt säga de här sakerna. Och där tycker jag att det är för få äldre som liksom går ut och förmedlar sina erfarenheter om hur funkar det nu liksom i de miljöer man har varit verksam i. Så att, men det finns ju liksom
som Ingela är inne på, så finns det liksom två dimensioner i det här. Det ena är ju vilken värdering, det man gör nu är att man lägger en massa makt hos tjänstemän på länsstyrelsen, om vi ska tala klart, och viss mån hos landshövdingen naturligtvis. Men de här tjänstemännen, då är det ju liksom två dimensioner i deras agerande som man kan särskilja. Det ena är att de agerar utifrån sina egna värderingar. Man pratar ju mer och mer om det här med tjänstemannaaktivism. Att man har man ett visst intresse, oavsett vad det är, så det är klart att då kanske man utbildas inom det området och så söker man jobb inom det området. Och det innebär då att tjänstemännen som sitter där, de ja, även om de vill så kan de ha svårt att skilja på vad är liksom mina värderingar och vad är lagstiftarens värderingar. Och här kan man säga att när jag tittar tillbaka på vår utbildning på KTH så såg jag ju mot slutet här, så såg jag ju att vi har ju, om jag jämför lantmäteriutbildningen från 1970 med samhällsbyggnadsutbildningen idag, så kan vi säga att det var ju mer resonemang om tjänstemannarollen och 1970 och mer resonemang om vikten att vara engagerad 2015. Det vill säga att det här att man ska agera som en tjänsteman som ska tillämpa en lagstiftning, som ska fundera på lagstiftarens intentioner. Det var inte någonting som egentligen fanns med i utbildning. Det var mer att nu ska du ut och förbättra samhället och bidra till en mer hållbar värld. Och det är ju liksom inget fel i det, men man lär sig då inte riktigt att skilja mellan vad driver jag mina värderingar eller driver jag lagstiftarens intentioner, om det nu finns någonting sånt. Och det gör ju då att det blir olika utfall. Jag höll ett föredrag på ett stadsbyggnadskontor för ett antal år sedan, och jag började med att påstå att utfallet av en ärendes handläggning beror på vem som handlägger. Och då såg jag ju att det höll man ju med om, men det är ju totalt oacceptabelt. Jag menar, om jag ansöker om att jag ansöker om att göra en stadsplan, då ska ju utfallet inte vara beroende av vilken tjänsteman, vad de tycker om hus och så vidare. Så att det ena problemet är liksom att tjänstemännen inte liksom har riktigt koll på vad är min roll här. Det andra som Ingela tar upp, det är ju det här med att en riskaversion. Att man tycker man tar det säkra för det osäkra. Om det är säkrare att säga nej, så säger man nej. Och båda de här problemen är ju viktiga, tycker jag, att uppmärksamma. Men det är egentligen två helt olika saker. Mm. Och det kan vara så att om du är väldigt aktivistisk, då kanske du inte har så mycket riskaversion i de dimensionerna som du jobbar med. Mm. Det här med översiktsplanen, så tycker jag i grunden att det är bra att man inte har något krav på att det ska vara med i översiktsplanen. Som lite som Lars antyder, så det här är ju en situation, det dyker upp saker ganska snabbt. Plötsligt är det någon entreprenör eller någon som vill göra någonting. Det var ingen som tänkte på i översiktsplanen att men här skulle man kunna göra det här, och det är en jättebra idé och så. Så att jag tycker att man kanske skulle ha tonat ner det här med översiktsplanen ännu mer, för det är ju inte så, också som Lars antydde, det kanske inte är så realistiskt att man har möjlighet att gå igenom de här frågorna så mycket detalj i en översiktsplan i en liten kommun. Och då är det bättre att säga att man ska behandla liksom varje ärende för sig, oavsett om det är med i en översiktsplan eller inte. Men om man nu försöker summera det här så långt vi har snackat här, så säger man ju då i den här rollresumisten att man ska ge uppdrag då till berörda myndigheter att ta fram en vägledning nu för att underlätta för kommunernas arbete att bedöma om de här kriterierna för att vara i strandnära utvecklingsområde, om de är uppfyllda. Och det pekar man ju på att här kommer då företrädare för kommuner, jag läser innan till ur remissen, kommuner, regioner, näringsliv och intresseorganisationer, de ska ges möjlighet att på ett lämpligt sätt medverka i det här arbetet. Och då kan man säga så här, samhällsbyggare är ju en intresseorganisation. Och det finns många intresseorganisationer. Hur kommer det här kunna liksom bli liksom verkstad av detta? För uppenbarligen så skjuter ju lagstiftaren ifrån sig de svåra frågorna till myndigheterna. Och myndigheterna ska nu lyssna med näringsliv och företag och organisationer för att kunna få det här till att fungera i praktiken. Hur ser ni på ett sånt liksom förhållningssätt? Är det här liksom
fungerande det här, kommer det att fungera? Är det här modernt sätt att liksom klara ut egentligen en rättssäker process? För i slutändan är det ju markägare som tappar markvärden om man inte får bygga vid stränder. Vad säger ni? Ja, men jag kan väl hålla med både Hans och Ingela här om att om man ska liksom samsas om någonting från alla olika håll, då blir det ju något som förmodligen blir ganska svårt att utläsa och omsätta i praktiken. Jag tycker det hade behövts lite tydligare grepp här. Att man skulle begränsa sig till att säga att huvudsaken är att inte syftet med strandskyddet ska motverkas. Och som också Hans Ingel har sagt, att det är det här med intresseavvägning som är det centrala. Och den här lagstiftningen går ju stick i stäv med det. Den här är ju ett rent förbud som lägger sig över stora delar av Sveriges yta. När vi nu som hittills ska då även räkna in diken som är vattenförande viss del av året. Här finns ju möjligtvis den tydligaste förbättringen i det här förslaget. Att de här mindre sjöarna och vattendragen skulle undantas. Så att säga. För att i praktiken är det ju så att vatten finns ju överallt och i synnerhet där människor väljer att bosätta sig. Och därmed så får ju det här en väldigt stor begränsande effekt. Så att intresseavvägning, mer av det och mindre av så att säga intetsägande rekommendationer som troligen inte ger någon större tydlighet. Kommentar Ingela eller Hans? Ingela? Nej, jag håller med Lars. Jag är nöjd där. Vi kastar oss på den här detaljfrågan. Som jag vill bara lägga till en sak alltså om det här med jag mer och mer har jag blivit en stor vän av den representativa demokratin. För alla grupper, de ska påverka sina lokala politiker och det enda som staten ska göra är att lyssna på kommunen. Och det här att det ska komma in olika synpunkter, alltså det finns ju studier som har gjorts kring det här med medinflytande i stadsplanering och sånt. Och det de visar är ofta det att de som deltar och de som det är en överrepresentation av välutbildade, det är en överrepresentation av äldre. Och jag blir alltid lite orolig där det står att man ska lyssna på olika grupper och medborgare och tänka nej, men vänta, vi har ju faktiskt en demokratisk process och där är det ändå väldigt många som röstar. Och då är det liksom det som de lokala politikerna anser, det är det som ska liksom väga tungt. Och det andra, det kan man liksom egentligen, om jag styrde världen så skulle jag säga att länsstyrelsen ska skita i alla de här grupperna för att vi vet inte alls hur representativa de är och inte ens inom sina egna organisationer. Någon yttrar sig näringslivets vägna. Ja, okej, vad är det för alltså, nej, jag är rädd för allt sånt här. Liksom att när man ska lägga till någonting utöver den representativa demokratin. Men då går vi över till en intressant detalj. Det här med fri passage. Det låter ju väldigt intressant tycker jag. För det har ju nu fungerat ett antal år och så nu. Det här förslaget innebär ju att man kommer att få ännu mer diskussioner om det här med fri passage. Hur stort område är det då på land? Och hur kommer det här regelverket kring fri passage att nu fungera i praktiken? Vad säger du Ingela? Hur kommer det att fungera i praktiken? Ja, det ska bli väldigt intressant att se hur det ska funka i praktiken. För att strandskyddet som vi har idag, det är ju i alla fall tydligt var det gäller. Var liksom förbuden gäller inom för områden. Det är 100 meter eller mer, upp till 300 meter som huvudregeln säger. Då. Den fria passagen i den här lagrådsremissen, då hänvisar man ju till förarbetena till 2009 års införande av 18F-paragrafen som tar upp just frågan om fri passage. Och i förarbetena till 18F så står det ju någonting i stil med att områdets bredd bör normalt vara minst några tiotals meter. Men detta kan variera beroende på förhållandena på platsen, lokala byggnadstraditioner med mera. Och det jag ser framför mig då är ju att länsstyrelserna på något sätt måste säga hur bred den här fria passagen är runt respektive
vattendrag och mindre sjö. Annars kommer det ju bli att varje gång som man ska göra någonting inom i alla fall 100 meter från ett sånt här vattendrag, att man måste fråga någon. Var går förbudsgränsen här? För att inom den fria passagen ska det ju förbuden gälla. Att man inte får uppföra byggnader eller andra eller anläggningar som påverkar. Och det kommer ju bli alla typer av samhällsbyggnadsrelaterade ärenden. Jag tänker ju i första hand på lantmäteriförrättningar. Hur ska man hantera frågan där? Hur nära ett sånt här vattendrag ska man få ta? Tomtmark? Det måste man ju kolla med någon som avgör hur bred den fria passagen är. Och när det är avgjort då, hur ska man kunna ifrågasätta då i någon instans? Eller hur ska man hantera den frågan? Jag vet att just den här bredden, det ligger ett ärende hos regeringen där just frågan om den fria passagens bredd är uppe för, eller som är liksom, ska säga, rättsfrågan för regeringen att avgöra. Så att det kan ju komma med någon typ av klargörande, men jag förstår inte riktigt hur den här bestämmelsen ska hanteras praktiskt ifall den träder i kraft. Innan jag släpper in Hans och Lars så konstaterar jag ju att riksdagen har ju då godkänt nu regeringens förslag. Det innebär att nästa år så kommer 45 miljoner kronor att tilldelas länsstyrelserna inklusive lantmäteriet för att då ta fram ett ytterligare kunskapsunderlag som det kallas inom strandskydd. Och lantmäteriet ska börja bygga upp en digitalisera strandskyddet. Är det här liksom man kan tänka sig att antingen att man hugger upp eller markerar gränsen för den här fria passagen. Då ger ju det väldigt många jobb till oss i branschen. Om man liksom ska på marken med att verka ut områden för fri passage runt alla stränder. Eller kan man tänka sig att det blir en digital gräns som då ska läggas och så skaffar man sig liksom centimeter noggrannhet i databasen? Eller hur kommer det att fungera i praktiken? Vad säger Lars? Du är ju praktikens man i... Ja, men, hur kommer du lösa det i Jämtland? Jag tror det kommer att fungera exakt som när man införde GPS-mätning i lantmäteriväsendet. Och det var att kvaliteten på materialet höjdes absolut. Men förrättningarna gick ju inte fortare för det. De tog ju snarare längre tid. Så att det här kommer att leda till att man bygger upp en massa data. Men det kommer ju inte att ge några konkreta resultat i form av lättnader i strandskyddet. Men Hans, det här med att nu bestämma en bredd som anses vara en fri passage, det är ju något som går att mäta, eller hur? Men jag tycker att det här är lite som jag... Här borde man ju helt enkelt fråga folk vad de uppfattar som fri passage. Då kan jag ju som hundägare så är man ju ute och promenerar i tid och otid på alla möjliga ställen. Och Maglungen som ligger alltså till där vi bor här, det är ett intressant exempel på det här med fri passage. Det är inte fri passage hela, men vad har man gjort liksom för att skapa vad jag då som vanlig medborgare uppfattar som fri passage? Och det ena är att man på några ställen som har väl gjort upp då, och som har väl köpt loss 5 meter så att man kan promenera längs stranden och där ligger det hus bredvid. På andra ställen så har man ju då byggt sådana här träbryggor så att man kan gå utanför de hus som finns, eller det kan vara bergknallar. Man kommer inte fram för att det är en bergknall. Hur skapar man fripassage? Ja, då bygger man en träbrygga. Alltså i min värld så är fripassage 5 meter. Och jag tycker det här borde man ju fråga folk. Alltså de som är ute och promenerar. För det här är ju naturligtvis, uppfattar jag det som, att det är ju mera i stadsnära områden som det här med fripassage är intressant. Jag menar, är det liksom en... Är det mer obebyggt, då kan man ju säga att då kan man ju få, just när man vill bygga så kan det väl vara 10 meter. Det spelar kanske inte så stor roll. Men jag tycker det här med vad är det som är det viktiga för mig som promenerare, det är ju att jag kan, nu är jag inte så där petig, va? Så att jag har, när man kommer till Fagersjö nämligen och promenerar i Maglagen, då är det gamla strandtomter, så där får man gå upp på en lokalgata i 200 meter. Sen kan man gå ner till sjön, och det gör inte mig ett dugg. Det är bara kul att kolla in på deras tomter och se vad de har gjort i sin trädgård och så. Men jag tycker lite mer det här, de flesta människor, de kanske inte är så petiga, och de är ganska toleranta. Och
då kanske 5 meter, det är det man vill ha. Man vill kunna gå längs vattnet och titta på fåglarna och båtarna och whatever. Men att, egentligen så borde man ju då, tycker jag, göra lite intervjuundersökning eller enkätundersökning. Uppfattar ni det här som fripassage? Och så visar man diverse bilder och säger så. Och då tror jag, som väl de flesta människor tror, att då tycker väl de andra ungefär som jag. Nämligen att fripassage betyder 5 meter. Men det du egentligen indikerar, Hans, är att det här kommer att bli en uppgift som många teknologer och samhällsplanerar tjejer och killar som går utbildning kommer att göra examensarbeten på, kring hur uppfattar vi fripassagebegreppet? Det är ju... de borde göra det i alla fall, det är inte säkert att det är någon som gör det, men jag tycker det är något som jag var inne på tidigare också. Vi borde ju ta reda på mer om hur människor uppfattar det här med tillgång till natur. Jag tänker ju dels vill man ha den här nära där man bor, och då räcker ju de här 5 meterna. Och sen vill man ha något Ågestaområdet. Alltså man vill ha de här större områdena, inte allt för långt bort. Och så. Men det är ju den här kombinationen av nära bostaden där man inte behöver så stora ytor och längre bort. Och sånt. Då är man som jag då, jag tycker ju att bebyggelseintresset ska ju också vägas in. Vi kan släppa det där, men jag tycker att generellt så borde man ta reda på lite mer om vad tycker människor räcker för att man ska tycka det här, jag bor i en stad eller jag bor på en medelstor stad. När är jag nöjd med tillgången till natur? Ingela, du säger att det ligger på regeringens bord nu i ett ärende. Är det ett landsbygdsområde eller är det en tätort? Nej, det handlar om en detaljplan där man upphäver strandskyddet, där länsstyrelsen valde att upphäva antagandet av planen på grund av strandskyddsfrågan, och kommunen valde att överklaga till regeringen då. Och det som är att i den planen har man lämnat ungefär 10 meter på vissa ställen som fripassage, för att det är en tidigare campingplats som man nu vill utveckla och därför tar en ny plan. Men både Naturvårdsverket och Boverket är ju tillfrågade då av regeringen vad de anser i den här frågan. Och båda de verken anser ju att det är utifrån förarbetena då att det är minst 20 meter som en fripassage normalt ska vara. Och jag tänker att om det här nu blir lagtext, och med den långa tradition vi har i Sverige av att just lägga stor vikt vid förarbetena när vi rättstillämpar, så kommer ju domstolarna gå väldigt mycket på det här några tiotal meter som det står i förarbetena till 2009 års 18F. Tror jag. Om inte det är så att riksdagsbehandlingen kommer att fokusera på det här begreppet och utskottsinitiativ tas och så vidare. Stort tack där. En fråga som är kopplad till de olika myndigheter, vi som är medlemmar eller har varit medlemmar i vår förening, har ju ofta en anställning antingen i privat sektor eller i offentlig sektor. Hur ser ni på att den här lagstiftningen kommer den på något sätt förändra länsstyrelsens, kommunernas och lantmäterimyndigheternas roller? Eller kommer det vara as usual? Vad säger ni? Vad gör du för bedömning där, Lars? Jag är ju rädd för att det kommer att vara som tidigare. Och jag vill säga att nu har ju den här liksom diskussionen på något sätt hamnat att alla vi tre här som får prata och bryta oss, vi tycker att de här förslagen är dåliga och att det liksom tas för lite hänsyn till faktiskt möjligheten att göra saker inom strandskyddsområdet. Jag vill säga att jag tycker strandskyddet är bra i grunden. Jag tycker det är en bra tänk som finns i botten där, men det finns ju stora brister i tillämpningen. Och vad gäller myndigheterna då och hur de agerar, så tycker jag att det är väldigt uppenbart hos både enskilda handläggare och även hos domstolarna att man är väldigt rädd för att tänka själv och liksom ta ställning i det enskilda fallet. Utan man väljer att luta sig på sådana här generella uttalanden. Jag kan ju ta som ett exempel bara en diskussion i ett detaljplanärende med en kommun. Ett område som genomkorsas av en mängd sådana här små vattendrag
som inte ens för vatten hela året. Och då säger kommunen att ah, det är 30 meter som gäller om vi upphäver strandskyddet. Jaha, varför då, säger man. Ja, men det står i lagen, säger de då. Det är 30 meter. Och det är ju de här några tiotals meter som vi har hört här, som är ju då liksom ett uttalande som följs av en reservation att man ska liksom se till förutsättningarna i det enskilda fallet. Jag hade en kollega som jag inte ska namnge som sa, där han satt som lantmätare, att jag sitter ju inte här för att jävlas med folk. Det tycker jag är en bra inställning. Alltså att se till möjligheterna, inte till hindren. Vad säger Ingel om rollerna och rollhanteringen? Vad kan du säga om eventuella förändringar? Nej, alltså maktfördelningen är väl ganska same same. Att det är fortsatt länsstyrelsen som sitter på spaderess, eller hur man ska uttrycka det. Så att jag kan inte se att det kommer bli någon ändring där ifall inte länsstyrelserna får liksom några mer direktiv på något sätt, att de ska se möjligheterna mer med det här att differentiera. Men vi vet ju det att länsstyrelserna hanterar sådana här frågor väldigt olika. Jag diskuterade med en som är aktiv förrättningslantmätare nu, och den statliga myndigheten jobbar ju över inte bara i sitt län längre, utan man jobbar även i andra län, och då får de nu liksom tänka utifrån och vilken länsstyrelse är det nu jag jobbar inom, för att vi vet ju att de ser väldigt olika på frågor inom bland annat strandskyddat område. Så att, men maktfördelningen tror jag kommer vara som hittills, att det är vad länsstyrelsen säger som övriga myndigheter kommer rätta sig efter. Så länge det inte finns någon väldigt modig tjänsteman någonstans som vågar sätta sig emot och testa. Hans, maktfördelningen, är den alltid säkerställd en gång för alla och sen så kör man? Jag har inget att tillägga här. Jag tycker det Lars och Ingela har sagt täcker in det mesta. Ja, vi går mot slutet av det här timmen, och vi har inte fått så många frågor i chatten, men om ni har några idéer där eller tankar om något som redan pågår, så tror jag det är värdefullt om vi kunde samla upp det, för att det är ju genom meningen kan man säga att det här förslaget har ju inte provtryckts. Jag har ställt frågor till ett stort antal gamla politikerkollegor av olika färger runt om i landet, och man kan säga att min bild är att just nu så verkar ingen fundera särskilt mycket på den här lagrådsremissens innehåll. För ingen hör av sig, och när jag ställer frågan, har det här förslaget nu provtryckts i din kommun? Kommer det här nu att leda till förenklingar? Kommer det här nu att leda till förbättringar? Kommer byar att kunna byggas ut, små byar byggas ut? Kommer vi få en förändring i grunden av strandskyddet? Så kan jag säga, tystnaden är total ifrån den politiska nivån, särskilt noterade det från sådana som då egentligen ligger bakom den här överenskommelsen. Men om vi tar en avrundande fråga här, liksom, vilka svagheter ser ni nu i det här förslaget som kanske bör uppmärksammas på olika sätt i det fortsatta arbetet med den här frågeställningen? För att nu efter att lagrådsremissen kommer i januari så kommer det ju bli en het diskussion i riksdagen under våren i den här frågan. Och jag vet redan nu att det kommer läggas en del skarpa motioner där man ställer liksom en andra synsätt emot det som sannolikt blir regeringens förslag. Så det kommer ju bli en kohandel om den här frågan under våren. Om man nu kommer i mål eller inte, det återstår ju att se. Men vilka svagheter tycker ni har sett i förslaget som på något sätt bör uppmärksammas i fortsättningen? För allas bästa. Vad säger Lars och början? Ja, men svagheterna är väl den här otydligheten och ambivalensen som har beskrivits redan, att man drar åt olika håll på samma gång, och det blir väldigt svårt att se konkret vad som faller ut av det här. Och en annan svaghet tycker jag är då att de här möjligheterna att bilda större bostadsfastigheter på landsbygden som vi har liksom pekat på som en önskvärd utveckling sedan 90-talet, de begränsas ju avsevärt, både av nuvarande regler och möjligen även, troligen även med de nya reglerna. Inga? Ja, jag tycker det är intressant att studera
tekniken som man har i olika förslag på reformer som man kommer med. Och i det här fallet då så är det väl Miljöpartiet som har krävt då för att man ska liksom strama åt strandskyddet inom högexploaterade områden, har man ju lagt in ett nytt stycke i den här paragrafen som hanterar de särskilda skälen. Och sagt att inom områden av särskild betydelse för djur- och växtlivet eller inom områden där bebyggelsetrycket är högt eller där efterfrågan på mark för fritidshusbebyggelse är mycket stor, ska vid tillämpningen av särskilt skäl 1-4 ske restriktivt. Och det här, sån här skrivning var ju med redan i betänkandet, och då var ju experten Torgny Håstad som satt med väldigt kritisk till hur man valde att lagstifta här, att så här lagstiftar man ju inte. Hur, om någonting redan är i anspråkstaget, som är det första särskilda skälet, då är det ju i anspråkstaget. Hur ska det här bedömas av ansvarig myndighet? Och trots hans kraftiga kritik avseende lag, hur man valde att föreslå då i betänkandet, så har man ändå tagit vidare det till lagrådsremissen med en viss justering då. Men det ska bli... Det tycker jag är en tydlig svaghet och en svårighet att tillämpa för ansvariga tjänstemän. När han ändå lyfter fram att en sån här intresseavvägning har vi senare i sjunde kapitlet. Då. Mm. Så att det tycker jag är en väldigt så här, tydlig svaghet i lagförslaget. Och Hans? Alltså jag tänkte faktiskt istället kommentera ett par av frågorna i chatten som jag tycker borde tas upp lite. Jag tycker det är intressant det här med att om vi antar att vattennivåer stiger så kommer liksom stränder att... Det är dumt att bygga på stränder oavsett intressen, för det kommer liksom att dränkas. Alltså försäkringsbolagen och bankerna kommer inte ge en lån. Men då är det ju liksom inte avståndet, det hänger ju på höjdförhållandena. Så det går inte riktigt att koppla ihop med det här. Liksom, för att, och det är ju också husens livslängd 100 år och så vidare. Men jag tycker den andra frågan här om det här med biologisk mångfald, jag tycker att det här är ett begrepp som jag bara känner att jag måste läsa in mig liksom bättre på. Men jag har också den här oron att det här är ett sånt här begrepp som kan tolkas på olika sätt. Och vilka ingripanden är det egentligen som begränsar den biologiska mångfalden? Och det blir ännu ett argument för att liksom, som är lite luddigt och som kan användas för att liksom bromsa projekt. Så jag tror att det här är något som man verkligen har skäl att titta närmare på i när det gäller hur ska man tillämpa lagstiftning där man hänvisar till det här begreppet. Och det gör man ju i det här sammanhanget. Och det är väl ett ämne för ett annat seminarium att titta på hur det kan tolkas. Ja, tack. Ja, vi går mot klockan 11 när vi ska sluta, och jag konstaterar att det här ämnet intresserar väldigt många. Stort tack ni som har varit med och lyssnat. Vi har ju inte haft särskilt möjlighet till interaktiv dialog egentligen, men vi har haft 3 experter. Tack Hans, tack Ingela, tack Lars. Och jag kan i alla fall på ett sätt konstatera att nästa år så kommer 45 miljoner kronor, alltså motsvarande 50 årsarbetskrafter, kommer att läggas ner på att skaffa sig mer kunskap om Sveriges stränder. Och det kommer att påbörjas en digitalisering av stränderna. Så i de meningen så kan man säga kunskapen om stränder, var gränser går och inte går, kommer att öka. Om det kommer att underlätta bygglovgivning och fastighetsbildning i framtiden, det återstår väl att se. Den andra stora frågan, det handlar ju om liksom, vad händer nu med det här förslaget som finns i lagrådsremissen. Och det ska bli mycket spännande att se hur lagrådet med kunniga experter på lagstiftning, hur de ser på den här lagstiftningens möjligheter att kunna fungera i praktiken. Vi vet alla att det är ingen hemlighet att lagstiftningen förslag kritiseras av lagrådet, men de genomförs i alla fall. Nu har vi ett litet otydligt parlamentariskt läge fram till valet. Antingen så kommer det att kunna leda till ett riksdagsbeslut i den här lagutvecklingsfrågan före sommaren och före valet. Eller så kan det bli så att den här frågan liksom blir möjligtvis en ytterligare en gärning för kommande politiker under nästa mandatperiod.
i regering och riksdag. Men till syvende och sist så är det klart att folket är intresserade av att bygga vid stränder. Och det tror jag kommer att inte minst öka när man ser till hur värdeutvecklingen har varit för strandnära fastigheter, så borde det fortsätta. Att det är en bristvara att få bygga vid stränder, men många är intresserade av att bygga vid stränder. Stort tack alla som har medverkat på olika sätt, och jag önskar er alla en fortsatt bra dag. Tack ska ni ha alla.